her. Ja, så nå får jeg starte til vi Facebook. Og da jeg til er starte, så får vi da begynne å se samrådene. Og ja, og det er så løs at bleiekrosser til jeg var kort og et avtak, nå synes jeg vi knær, som det kallet tår at seta åra. Og ja, og etter tår at seta åra, det handlar bare om at folk som er i russkjekka vittjer, og heva finnes i russkjekka vittjer, at de tår at seta åra for familier og for viner, og øyne at vi som samfunnet må tåre at sette åra at det er en trobløyde. Og øyne tror jeg det seg om at familie og ånder øyne tåre at sette åra at det er ganske en trobløyde som er tåre familie. Og jeg fer nå at sier jeg god morgen vi Thomas Jakob Thomsen. God morgen. God morgen. Til Thomas kom nå godt i morgen. Ja, jeg kom nå sår og jeg har gjen ikke en liten tur oppe i Vierlundene. Ja. Jeg tjekker nyan her som jeg flatt i ångt jeg sitte av en bansje og mynte meg atter og ta tog inn og sette henne løte henne stille løte. Ja. Så nå kom jeg så gengande om henne og så møtte jeg henne mamma i en liten sånn hör en partnervakten och sätter han uppe i partnervakten och hälsar smilestillmån och säger god morgon och tar vakten och här tankar, känslor och i mer så ja ja att kanske att löjvet tjock ner att att jag skriva blä kvitt papur att komma in i en dan heim komma tanke på att här kanske löjvet här upp till vaksna man allt och ja. Hvordan løy vi ut ærstas og tjokk? Hvordan eimest det er tjokk? Akkurat, ja. Og vi får ta oss av syndrom om Tulloy Thomas Jakob, og så øyne til vi at du kommer ut og nok så ekselig er rus, jeg kan tro det, ja. Og så øyne til hvordan gong den er verdig at du nå er det ikke bruker rus, jeg kan må. Ja, jeg kan begynne vi til at jeg kjør det sin stort akkurat början, men jag började första fredrakt då var jag 25 år gammal. Och jag kan komma till kommersiella, ta det blev äggvistligt. Ta på i nere, här är fast arbetet. Jag arbetade faktiskt ut i Örestad ta. Och arbetade mer än jag skulle ha gjort och här brukte jag rullstreka som en mat att slappa av på en falska mata. Kvars kväll där jag kom hem så kom jag ut till rink och rinkrösna att bruka det som för att hålla ut. För att hålla ut och arbeta. Hur ska man vara ta syska? Det är nog allt som jag har gammal nu. Det heter väl ju ut 2008 og her det hendte så til i tog perioden at det er for nye vi strångt ja. Og stedet for at så kommer til rett og hjelpen å ta vant trekker røye og metal en ekpasse akkurat og det enda vi at det ble heimleser i Danmark og jeg kan lukke nevne her at jeg hadde bo 3 år av løgn og kommer og Herbergon. Mm. Bo jag toft den här slagelse och så bo här i Lindgött i Havn och östnö här i Kongagött. Ja. Det har tagit väl 2 år ett vid här som vi kunde komma in och sätta. Akkurat, ja. Så det här liv är bra. Men det är ju en näka som jag skulle färre djöknen. Jag kan lägga komma in och en center att det som i vitchen som mer till att ta vara och i datt höppe värda teckna och som en cirkel som
vi må komme tjøkken på inn, for jeg kommer høyl ut av trinn med henne. Akkurat, og vi kan også si at vi lurer henne at datt er en vittjør er hotter. En vittjør er hotter, dialektisk terapi. Ja, det er det, ja. Og her var sånn syskelsid, ja. Ja, her, det kan være så ymest som plavar og som mennesker, men jeg tror at færre inn i syskelen, ikke så nekker jeg bryr vi, det er ikke lenger at jeg tog i tjankron og slitt tog i tjankron, så kom jeg ut etter i syskelen da, og ja, abstrahera fra det, men så at det dukket inn etter, og ta først då, faktisk inn og ut i kjallvann og arbeid vi nøkken kjallvann, utan att rosa det. Och det tog jag, och i tog perioden här jag drötter, då har jag ju rosa det väck. Mm. Alltså som att, inte att törra konfrontera mig, vet du? Akkurat. Och så tjock någon, mina tog som, jag kommer tjock när jag syskel en hel tid. Vi ser rakt ner ut nu, alla är tre år. Mm. Och så drar jag en härst arbeid. Ja. Och tar jag kom när tjock någon hinmänna, ta jag har jag arbetat med mig själv och att nu är klar kvui har jag reagerat på andra mattan och kvui har drust på hattar och så det är en ötsle av utrönsan och det kan vara sträva men att det är avhaltande och tog och det som jag personligen har brukt här är att bli omstyrsk tog jag att det jag började vi ta rent i kjolvor och tänkte jag ska göra det för familjen eller för att få arbete efter. Men så, till jag var till Trutjar vid Tjärer, ena nere och så är vi välpastade. Alltså 8 juni kom jag till Blakross. Här är så, säger mig kjolvan att nu må jag... Det nekker vi at du først inn i kjallvann, og du kjørst av Elton Egna Gjerstad, og du først holdt inn i chattene, og sier at, jeg sier med kjallvann, du må sette klare, du er ikke ansam allur. Og i början da jeg kom inn, så tenkte jeg at, hvis det nekker som ikke tror på det fra genga, så er det jeg. Men så sier med kjallvann, røyen, takk en luttelen bit av gengen, så ber jag sådana av vän att möjliga för att börja till. Och jag syns till att vi är samma vid tömn och i vittjärn och vi tar uppleva nekta samma själv med av ämska luftslöjor. Så är det näka som vi kan ta oss om. Så jag syns till att vi har skilter och hörter och att det är folk som man kan prata med. Du kan spela det, Thomas Jakob, att här vi inte vet att vi datt vi kör att man för in och i poinerna. In och i poinerna, ja. Är det här att man har en terapeut vid sig, eller kan man östengöra det då, en samtaler? Det är ju balkar, och så är det östen en till en samtala. Okej. Här vi pratar samman. Ja. Och så är det östen i mitten, att jag är över att vi pratar samman och i balken. Och om till emiska och... Till dem som nere tar jag varje vittjer här. Här brukade vi välja näkva skriva och tar jag åt oss nya blagkross att skriva nio tankar. Och jag har skrivit att Tjamera hävdar vi själva gott att skriva till att det blir mer värligt att skriva det nio. Och nu brukar jag oss nya teckning. Att göra det, att sucha det att skriva. Och det är oss nya, också vi höjlar det att vi... Du, att det är han gröjplet, det är ju handverskare, byggningssnickare, så ja. Där ska jag östen vara att här och i tog. Ja, ja. Det har hjälpt mig väl, ja. Kanske har du östen man kallat det att det är externaliserat, att du vet, att ja. Vissa tankar bara renna runt i hjärtan, ja, ja. Så kom det affär i kjoltsving. Ja, ja. Men vi att du skriva där och teckna där kanske, så begynte det ja. Att få sin dra avstånd. Ja. Och östen är arbetet, som är hur det är arbetet vid tankamiltor som vi... Det här har vi utom perioden tar jag vid lilla fyrta för det ut av kontroll och jag tecknar en sån här teckning om hur jag förklarar det här. Jag tecknar en vindmiddel så kom stormor och vindmiddelen miste bremsen där
Och så får hon förlöpska. Ja, och så får hon plöjna sentan i luften. Nöklunda sådär ska inte beskrivas. Ja. Men det nu tar jag blivit ett år efter så har vi funnit rövliga Thomas Ahtor och Batten i mig själv som är omätliga viktigt att köra mer. Ja. Sålt mer nödvändigt att köra att sötta hemmen vid Batten igen. Ja. Och jag syns till att läta tänk för att förbo att jag får inte just när vi akkurat att det här men jag kan göra också att jag lite tänk här. Akkurat. Att inte färre ut och att det blir pura överskådligt och kaotiskt och ja. Nu kommer jag hem runt under med alla ett och tankar, katastroftankar som jag är inne på. Och då säger Tom Jacob att det vi dacht till er, ja, som du säger, då är det för in och i, så här, på innan och det som är tar först, ja. Ja. Och så bankar man att man har varit nog in i er, att så man klarar till att börja om att, ja. Ja, det är först in i sysslen. Inte av lunchen ju innan börjar vi. Det är så väldigt poängfullt. Ja. Att så kan du, ja, kan du få teckna lite tjejen varsla. Jo, det är renna som jag har brukt oss inte, ja. Men att så får jag långt in och så ut att du tror att det är en ensam att kampa. Men vi stod ifrån timon som här var kylfyrt då. Ja. Och vi svalar från. Och från gote som du säger. Ja, och från gote. Och sen att det som är på Jalsbakon att det är så här och här och här ensam stanna att det är öliga tutningar mycket att jag personligen så inte hattar Jalsbe mer så har vi tidigt det här från att man ska vara någon där nerifrån och välpast där och här och sammanlagt det här Jalsbe mer. Ja, ja. Ja. Och så då stämmer man över inne och vi körs det som vi tar först. Ja. Så lägger man det väl sin dratt om sig. Ja. Så man blir svig över in och turinka som man upplever. Nej, men det är att jag för två år efter vi gör till att jag känner mig själv och kvart jag vill köka någon. Och jag visste att jag får attacka tog och jag vill köra mig tog. Och det visste nu att du hjälpt mig att möta det väl. Ja. Tog jag också det som du säger att jag är inte klarat ensamhet. Ja. Tog jag det tankar och det som man delar och i trona är som har hjälpt mig nej. Akkurat. Vi ser jag inte ensam att lyfta och så att det blir så tung bira. Ja. Så är det kött. Vi ser jag skulle färg och nu att jag är med av ätror och börja kämpa själv och så är det blir en strävn ätroskapar. Jag vill säga nu är det 5 år så är jag alla och det är så en dag ensam. Men att det tror jag det första var när jag var sträven, inte kroppslig, eller att jag inte kan ta färg ut kroppen av kroppsliga sträven. Men den processen är just att det lättna, och nu börjar Thomas att smila som sin dratter. Mm. Och det är kort. Ja. Ja. Så och, så finner den här lilla Thomas som du säger. Ja, ja. Och du så valt en sang, vi kan ganska komma sin runa av henne och kvide och valt den. Ja. Och han öde nämligen är som Little Pilter. Tjeckosundaskola, ja. Så det är en... Det är färg attor... Det är just ösning i vittjärn. Färg attor, badentämmen och uppväxtor. Jag har haft en ordentlig gavan uppväxtor. Gavan familj och... Och så minnast attor att det här... Den lille sundagsskolen som var i Syrgøt og han stod på en lille reier sundagsskole som i Philadelphia, her er Jack sundagsskole. Her var Sækares, Sækariasen, sundagsskole lærer som var og Maynard, gamle Maynard, Abbe Maynard Jensen. Og her, det var... kommer att tancha i löven någon att här ligger mot fundament. Akkurat. Att jag vill ju till löven någon och kommer ena från en hux som tar la en gött och är Chapman och en man av mörken här folk börjar tracka och på mig. Ta fallet i att nu är Jesperpappen när jag kommer och ta var så större nej att annars kommer jag hjälpa mig det trackar bara på mig och ja, det är ta följer man som maktarlösan. Men ta här i telefonen och så gärna och så ringde ett lärling som kom här. Han var ordentligt
Ja, jag ska skunta mer och så kom han här bilen. Ta sa jag han som att nu kom en angel och han halade mig på bilen. Jag sa så här på er. Ja. Så ta till lärs mig när jag östnade och i nejen och östnade att all vägen var ute och människor gängar bara förbryt. Akkurat. Och östnade ja. Att ta i här var här jag akkurat Arne kom in när jag pratade med en person vi tog sannan om att det är att vi är här och vi är inte satt och vi är inte sagt så pen om tänk om bakom men så klämmer jag han så att vi är av liv ja. Till Thomas Jakob och Tessina om kvantutning heter vi sondagsskolan om huvudfyr till och för nekfolk att som till sig det här är ett fundament lagt i folk och så kan det vara att det är färre att leva ut att här för att du så rävla lätt att leva men den är grunden, hon är stadig här tills man hör sondagsskolan och sövnar David och Goliath. Ja, jag minns det där man sagt det där i Staffli och ja, från Telegraph. Ja, det minns jag väl. Ja, och sen tog jag 17 flott över till Grönland vi bor i Nåk här, Jack och sen sånt där skulle så till och sen i Grönland har vi lärt oss skrift utan att det är något som också nu sitter ut där än. Ja. Det är hans syversen som var sånt jag skulle lära ta. Ja. Så det är också nu tar man er ensam att lära ut det. Det är något sånt som inte skiljat här, men och i min ädroskap har vi angt och inte långt efter fyllskapen, men långt efter tog trycklagan som också är mittlen och vi talade helt och samman och nu i Köpenhavn och det har gått och i särskilt slagade så vi pratade och gav samtal och allt om liv var härst och så mötte jag oss nu ångten här och tittade att det här sammanhalt sagt ni ångten och samfällan och att vi sitter oss näck för oss själva. Men det som gör mig väldigt gott till att det är jag inte gjort det näst ju här vi kallar det Lussöva och så får jag ena från vikna till sånt, ja, Plagsrösa ja, Plagsrösa så ena från vikna kanske till en A-fond och så sådana matnar kanske till brevbröding och så möter jag att han och det tror jag tänkte när jag var socialer det hjälpte mig också nu väl att vi inte kör ensamma akkurat och inte ens lära sig och vi såg inte självor och en ekva isolation och inte ta er för att ta tankarna jag helt och vilja inte ensamma eller göttene nu men det är riktigt att skilja sig in men och i vitsen i Danmark kattla och tär näka vi att tar inte när jag pratar om det så att man kattla då i vitsen den alkoholiska stoltlagen tog jag tog en Einas identitet och det var att det var svårt där ute. Men jag lade inte ett tog, men det är något som jag också har arbetat vid i ringen. Och särskilt allt som jag har arbetat också när vi tog i sammanhanget det är att jag finna glädje i natten. Och för jag köpte nu min själva, det här som jag åter säger att jag har funnit Lutla Thomas åter. Akkurat. Ja. Och att, ja, jag finner, jag vet inte, jag lojtar att jag kommer, akkurat som jag kommer ut av vitser, jag kommer akkurat som jag lojtar baden och tog sig att tackla värdelagarna, jag tror. Och tog jag glädjer att jag är att här till steg i havn, kan jag gått fest och så länge gått, och jag kan inte komma in här till att jag måtte skifta när om kvarvet, till att jag tog innan för jag kommer ut att löj, jag kommer löjande ut att du kom väl in i samfället och här vi är på det, och och fast vi har tecknat så jag kom en hälskap här i jöken till men det är inte här att ta knäckar alltid att du kommer sex veker från vitcher och så direkt och där gör att dracka bilarna för tju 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 t
og å leipa inn etter i tryggleikan, men det som jeg har lært øyne i vidtjørene, til at jeg skal klare meg ansamvall, hvert nå tar jeg stendt pura ansamvallor, og jeg tar ikke øyne i munnen hva jeg har med, da jeg har haft det ringast, man kan si at jeg har vært spekkelen, at det som du har vært tjøkken, bruker det styrkjene som du faktisk har, at du er tror. Ja. Det är på den måten här vi har just nu arbetat. Ja. Och till så en pastor av henne som blir krossers varsperi och sa nu är att tåra sätta åra. Och jag också just nu som du säger att vi lunchas ödel efter då att vi har samma vi har runt och höra till er just nu stärker och bygger en samarbetar. Men just nu är som människa utgifter och forskjellt annat att at til dem som ønsker kan være rett så vidt åktøy når dreier det synes vi, ja. At man også tårer at vi gjør noen annen og snakker sammen og sette året, liksom. Hva er det som er ringt? Ja, ja. Og også det at vi at sette året er mye noen tilfellet vært viktig å komme med at komme samband med de som har skilfyrt og illa på tammaten at sett året att ösnen innan för sjala fröna och vittjärna sitta och vita till att till lust efter och röna skilja det och att man inte för och nek och i familjerna själva. Akkurat. Till att ta jag värjar nu jag ösnen vita att ta och nejne men nu sitter det så tydligt hur snyggt det avvarskar ut efter. Jag kan se en liten söv som jag kommer ihåg om. Det är Jack, när jag var på Deka i här, Chapmanhavn. Ja. Och det var en sån stamvers som jag kom väldigt ofta in i. Och här, jag nämligen mest till att två böten kom och kvante jag in och sa på Deka innan. Och det var jag helt drunken var om Tutsjöra gammal och systern en talvar. Det kom bara vid också mamman hejda in i här och pratade vi en syntor och det var en syntor ja, inte så röjn och skiten kläger och faktiskt jag har inte haft något ordentligt hem och mamma gav dem pengar nu kom det för köpa något skete. Så för att flört är här. Det kom fast tushpunkt. Och det säger jag om bötnen är hur snäggt de anser. De är så lojal ansätter mamman eller pappan. Och att det är också gott att i vittjern i ärta kan det, hvis de vill, och i familjeterapi att de tycker hand om de som har liv mest. Akkurat. Ja. Och sen jag vill att sätta år att här att titta er och i samhällen men vi följer när det nog så går till att vi tar ju inte några tar jag kon färger så tänkte jag att nu kommer en åter ur Danmark här ska över så och så där större vitter bojer här kan skänka väl så väl satt men här jag kan sånt därför innan för vintern ja. Ja. Att det är inne i heimen. Akkurat, ja. Vi går i mat. Ja. Ja. Så, Thomas Jakob, jag har alltid vifat hörande när Sanchi nu. Ja. Och det är så som sagt, det är Sankren som heter är som Little Bilder och i söndagsskola, Jacka. Ja, Jacka i söndagsskola. Jacka i söndagsskola, ja. Yes, vi får hända Sanchi och så halta vi då att nåt här. Det som lytet bilder tjekk i sunda skula og jeg hørte her om Jesus og hans blød om jeg glemte mengt av kvy i her vid lardo jeg Johannes 3 og 16 minnes nød Halleluja Frelstur vær
skula spurde læraren med ta i før av sted si mer om til trusk Johannes trøy og seksta og jeg fatla knæ og græt og seie ja lytla hjärsta mot her gode måtte takka Et av et evigt løyvan heie vunne med Og tan degen ranne heim og seie mammo Et i frelstur tjøgnum hetta verse vær Jeg satt at Herren enda kunde elska Ein så neier slian løytlan drong som med Jo, jeg stender så i Herrens styra åre Og Johannes trøy og sextan trygg ved vid så säkert Sakariasen och det var är som lite piltor Jack och sånt där ska vara. Ja. Perfekt där att. Ja. Ja. Till jag tänkte att hålla avvis ner torra så det år att du to see you can ska att för en är det lösen till det här att han för gardiner. Ja. Och så tar sig om att det att han bara vill vid chair och ta fram en hjälp från Folk som er professionelle til å sette året, ja. Og ta kameratorf først. Ja. Og så er det skiftet fra kanskje to verste vidger, og så skal det utdater i samfunnet. Ja. Et til en sånn, hva svarer du kaller det? Altså til en sånn periode her man er sårbærer. Sårbærer, ja. Og alt er nødt. Ja. La, til åren, hver ut av gøtene kan man si, og i munnen tilfellet var det ut av gøtene, Og her brukte flaskene til at fiksa problemene som ble bare større og større og større og større og større. Ja. Så tar jeg til å komme rått an å halte av henne, hvis du ikke er en fundament, så er det jo herrens mars, som jeg sier. Ja. Så at jeg kan være rente, og at her var et sted, at jeg sier ikke til alt, men til sommer, som tar kontinuera och att jag slösar ut som man säger fuck my little på andra mått att det är väl en kalender runt om ja. Och det är ju först ja. Är det totalt för att släppt ja, och våra styrstor att du ska klara det själva tar du kommer ut och just nu att det söker hjälp Visst nu då händer också att tillbaka fall la då kommer trubbelgar att John Outello att är tas ut här om det och i många tillfällen har vi flott med att det ska inte vara familjen och snacka med familjen och det som har haft med mig att göra om det händer så är det tandrättningen vi brukar. Ja. Så familja ska vara familja? Ja, familja ska vara familja och vitsi. Vitsi, ja. Jag har också lyssnat om att Thomas Jakob att du har fortalt för mig att till omkra tojer har du haft sinde bruk för dig att avskärma det, ja. Och jag har också om att hvis man har också med att jag på lågkross vid torra sätta åra att han har helt enkelt blivit till att som sina folk har slätra bara om allt möjligt och att man bara säger allt om socialen, alla ständer. Nej, det är att östene till dömes nu är det några år sedan nu vi har sändt dokumentärsändningarna och ta vi är alla i åttar, jag tror
Men faktisk er det veldig å tølge. Her man kommer en av støve. Det var en sending til Sjønvarp nå, ja, KVF. Ja, ja. Ja. Løyve finnes en liter. Ta kjørt jeg samlet av det som er veldig vittig ta at trekk sammen tilbake. Mm. Tøy at samfunnet er så løyte og man følte nesten som nå at det kan bli for nek at det kunne bli vant for at nå fører jeg at felt tog jeg til at avbyrden ble for nek av meg selv og jeg gjør det klart og jeg tog at det trekk meg tilbake men nå at han nå det til nukrasjøen og jeg har det bedre vitt og men til akkurat til det løyt samfunnet men tog er det godt at vi kunne leve at han møvlegan i høver att kunna färra in i ett hus här till Witcher och fortälja hur stort liv är och till anonymt ja. Och till inte bara plakar som är till Witcher har stått här följande här då blev ösande att det är till följde tryckan och att du har hörter och skylter och kan sätta åra och till ångt är att och ösande i mina Witcher ta helt man att og skal du vet man sier det helt ikke bare ikke noen til at det så ja sprungbarst ja og tog er det godt å ha en og jeg tror nei som du sier ja som vi kjenner jo akkurat ja men jeg tror ikke for at han følger om og alt på Facebook ja nemlig til det som var inne at vi tar var et trygt sted at her til hjelpa der, og jeg synes vel av det, det at du så ångte, de akkurat kommer ut og som jeg har alkohol og gjørst til at det er brøyte min tanke av gang, og det er tykt høy man sier ofte at jeg gavst å drekke til, så blir jeg ikke etter den etter, det er ikke lenge til, og jeg synes tanke av sett til som jeg, og det blir etter. Ja. Och det är ägstning inte att ge upp till att det är upp till att det är nio turar och vittjärn och så vill man bara renna till hus och eller till hos man får panikangst och så ta er dig här vill jag hjälpa där och ja, till er tacksam för att det är och vittjärn och folk som hjälpa och ägstning för bönor och styrst och tandvin den, ja, innanför att det är en högre makt än det. Ja. Ja. Och betyder det henne för det nu också? Ja, mest av henne. Just om jag tar då att du säger att man kan ganska till att finna vinner om man har ensam att lära att så att uppdöja att det är god är faktiskt för man att ladda in här. Alla tyn. Jag faktiskt inte är det ensam att. Ja, nu har jag vinner som är ute av göten i en. Kjallt mig, jag tror att jag är här men vi pratar ju med en Janne. Men så kom jag åter till gamla vinner som inte har varit som lös med och nu börjar jag möta dem åter och tracka som vi snackar så man inte har. Det är alltså inte en trickleg. Akkurat. Ja, allt är dåligt. Till ett annat som jag också har hållit Jakob till er att nu har du varit i köknån, ja. Tror jag bo, tror jag man har i månader till varit och en ekvavitje. Och så säger du firmar åt den här fyrir att jag kjallt om du har varit i köknån ägg och du har varit i härsta varit i köknån. Nej, jag har så vittjär, ja. Att så är du på omkramat och är du glad för att det här vittjär och allt det över i djöknen. Ja, ja. Det ser man lagt. Det är ju inte snettigt, det är man på omkramat och glad för att man har haft ett lusförlopp här som man, ja, är blivit till det som man är nu. Ja, ja. Det är över i djöknen nere och välpasta och näse. Sammanlagt, jag finns tant är det lat var det också blev sagt ner till dem som ser mer otroliga nek nu ta ju så där hux som där kvart hur ska jag hjälpa mig ja så det pastor av vittjen imsasan fra och till ösna alla tutningar mycket att vittjer och sådana samar på ja till att det vet som och det som här var troplöga vi rör att ta inte ska vara split oj jag vill hjälpa kvar nörren hvis det inte plass här så får jag att jag vet inte att det här är i orden ja till Thomas Jakob nu är det en sån här tecknare så nu får jag tacka lyssnare till så här konstnärer avsett till den
Så hvis vi sier at det er just er just nu utbyggnaden för short vi uppalenk och nopsfröj och så där. Ja. Ja, hvis vi sier at vi vera født, og ta her var vit då, så vi har nokre gener vi okon og vi har familie vi okon, vi har serv vi okon. Og tal sier at det så får vi då ett kvotarsk. Ja. Här som det kanske nyast till teckna då, till teckna, vad ska vi säga, till teckna en grund, ja. Som är jokar gener, som är jokar familjesöv och så vidare, ja. Ja. Och så får vi det till röstet, och här är det alltså, vi ser 55% som är kvot, ja. Det som är halvt vi har, jag tecknar när jag får köknen. Det är också nu att det kan vi med att ta i var här ute, ta faktiskt det inte vi till. Men jag har funnit några tekniker, jag har ordentligt ett eller fyra, och hur snäck uttrycker det i tiden, men det är bara privat. Men så tar jag kom till mig själv att jag brukar det några tekna och skriva något snäck nu. Att han säger 5% att det skulle vara några örsk till att til de større myndene. Ja. Og det arbeidet, og i tekningen som er hjelpet, at jeg ikke får sett året, så kan jeg tekne det nye, og også en terapeutisk form for meg, som det ikke bare er, men det er også det mer damer jeg tekner, først og fremst. Jeg tekner for at jeg er smadrunk. Og det som jeg også, som Thomas Jakob er, at så får vi det til store tekninger, ikke da vi er født, och jag som ja och så kvar som Lou Gonker att och så vill jag teckna här hämtningar som vi tar upp det va. Ja, och vägen där som färra och vägen ja. Onkel Kringlot där. Ja. Och på där in kort att gå av. Ja, ösnekvarium vi kommer möta Lou nu till AHA vers. Ja. Det att ja, till ösne och mina färrar ute har vi mött personer som har större tydning för mig nu. Och jag tror skapat någon ut jag gått nu på i Färjön och i Danmark. Så här har jag haft en gåvar samröver. Ja, och jag flört höj mig långt över ankran person. Så man blev gåvar. Det är inte allt som man... Jag vet inte hur man säger det. Man kommunikerar... Lyckligt. Som man pratar om sågen och kvar. Ja. Och så följer man kemi vid ankran folk. Ja. Men till så tanke vi är så här luftteknikerna. Nu snackar vi om att störst arsk. Ja, ordentligt störst. Att vi snackar ju om att det är att man också när östen har bruk för att kanske sätta sig för att jobba och vara fri och reflektera. Om man kan på en man har sagt att så sätter man sig och hickar lycka efter och har teknikerna, luftteknikerna. Ja. Och östen är det här vi att våra sociala är mer inåtvänt med damer väl, och jag snarare för mig självan. Och jag var fri, omgång tonlöjk och entreprenör frigör. Och också om jag hittar att det är löjv. Och så har jag snarare tänkt att jag gav fram. Akkurat. Ja, och så har jag kanske tecknat liv. Och så det blev det att jag har en rottlo som ligger i en löjlöjtjärn som är börjar att teckna för när tog sig ändå till gånger så ställer jag rollet där kyrklar och landslö här en person ur hyckor jag börjar när vi är att det är sån touch som heter längd teckning men det är inte har jag uppbildat att det ska jag vara livet det är så pura rollet det är inte jag haft det för att jag vill ha bra vår och spontanor. Och det är också när jag är en trobladare som är för att det var väldigt spontant vi till dömes jag får gänga inte, jag tror så slanske nirrig snäga kiosk så bra, drar jag bara en så käppar man också att dräcka. Och det lärde vi nirrig att Thomas här var en teknoblock eller en notusblock för jag var inte först in i kioskerna stötlade nirr kvärt hänt ändå det har brukt det och det har hjälpt det också. För det känslor här och förstår vi att stå i. Ja. Och det har jag också arbetat. Men spontaniteten, han brukar ju positivt nu av tekniken. Det är ankra tekniker, det är otroliga något att ha. Men så ankra är ordentligt kött. Du häver hoskottet kan man säga. Ja. Och det kommer också nu. Och det låter att er har svårt att teckna. Ja. Så jag tänkte då att det tar ett uppgift vi har fortalt till att du arbetar ut i Örestata. Ja.
at hvis vi brukar det her, då, vi, at vi finner etter store teknikerskjøm, ja. Og så jeg alltid råknet ut til vår kyrka 25 år, da det var stått i Ørstad. 3-2 år, ja. Så er det forskjellige hent, og lunsja der, og teknikerskjøkene har fyllast opp. Og så sier du at du føler deg i vårt liv og arbeid om kvalitet, og du arbeider nekk. Jeg arbeider nekk. Jeg arbeider... Allt och nek och det är ösni en passa att jag att då ska jag nej. Akkurat. På en halvliga mata. Men jag säger bara ja till allt ivra arbete och vi syster arbete och brukt alkohol som jag får halta ut. Det är 18 att jag finns strångt att ta sig en lackna och hon säger till mig med Thomas Stoers färgen mer än ett år för bojgrönsna tog till helt i ut tog ut drax. Akkurat. Det var så det var för långt på innerna. Ordentligt längt. Men jag också säger om då att det stämmer för det då att tog drax för jag får på innerna väck. Ja. Att vi ser tog så att som hukte efter och förhälte till testa ur lusttekniskt. Ja. Och som tog sig bara att hitcha så ångten är dock och ring som är där ångten är dock som är gott. Ja. Och kanske vi finner vad som brukar till vi kraften från god till. Jag kanske hittar att det är tekniskt att säga så kvar var god och just ner. Att ångten är gånger livet så kört. Det man säger ju kört. Kvar god över värld, ja. Ja, nämligen. Jag sitter och finner god och i tekniskt. Ja, det är viktigt. Som man inte ser att man bara gånger och röjgar runt och lyser lite tekniskt. Ja, jag sitter och störa på det. Och i tog. Akkurat, ja. Och här kommer man sagt ganska god över en stora teckning då. Hon är mega stor. Ja, i alla allhöjmen, va? Ja. Och att han teckningen ändå speglas till och kallar lust teckning. Ja, och hur så låter vi skilja? Vi skulle bara orka ever ska lite om prata om kvar. Men så onkel då kommer sent på mig så. Ja. Att rösta, ja. Ta och skilja inte och det tänker ofta onkel ta som under, det är nog det som vi slett är sjutsa, det är det stöver under. Akkurat. Ofta han lojta ut efter under, vi skulle finna. Ja. Men det är kjolt lojv är ett under. Ja. Och att vi är till. Jag hade då att det är att det är som vi ska tacka till Örstad, det är att jag vill leva så kjökt och arbeta så näck. Oh, yeah, jag vet inte simpelt att jag kan tro att äckla i ontrunde som vi upplever. Ja, ja, att det är fel bara flimran för bo i östene och i sån tojum vi sån äck och skärmon och att anke hunger vi. Akkurat. Det är kanske som allt fel bara drönan för bo. Ja. Och nästan, det är nästan som färg och fotografia bara att hitta kan man välja att andra. Hitta kvar bo i det man tycks. Ja. Så att en viktig pastor till att som är att leva den tog akkurat här nu sitter jag i studio och vi pratar samman och vara närvarande. Det är ofta när det tankar för handa vi men så för innator och det brukar man ösnö i vilken det kallas för för in the shell and the mindfulness som är Jerry Ankti och Mottnan där. Det är ju pura planlösor. Det är därför jag runt om vinter, jag gör direkter. Och så sätter jag några gränser att det är nog för det. Och inte färre ut att missa det här. Nu förstår jag. Och så är det inte han. Det är inte att göra saker. Skapsorn i morgon. Så vi ser det här för. Ja, jag kommer. Så kommer det slett inte. Jag säger. Och inte omkylda sig. Jag säger att jag är stöj. Vi kan snakka om det och är för. Och det är just det som jag har lärt mig i vittjern. Att se ifrån. Ja. Att höra se ifrån, ja. Och så har du valt en annan sang. Guds nöje med ber. Guds nöje med ber. Hur har du valt den där sangen? Guds nöje med ber. Det är en sang som säger mig om metallen. Jag kan fortälla stort om sövn om teater att i 2016 miste jag Benjamin och Jakob och det var 1. august och det var att Benjamin hade Ola Söko
Og jeg tar på vi kanker gøtt og så han gikk inn med alle her og på innan, og så kjører han banker, la ring til meg inn og spyr om jeg. Nei, han tomt ikke nær etter en, og så spyr han meg. Så kommer han, og han fikk auto, og sier med Thomas, nå vil jeg slippe han nær. Så kort jeg nær, og det var sørst for kort, sier han. Og det var en ordentlig gøy turer. Og man ser det som vi pratar om, man ser ikke 18 nå. Ja, du minnes. Her vi kjeldast øljan ek, første halva turen, og så tar jeg kom her til, så har Arja gått, og han får jeg, og jeg får om av vinen. Og... Minns to på svekker hvert, da? Det var... Pentvever? Pentvever og lite låt inn etter. Ja. Med etter... Ja, er i Høsvig, blant annet, tar jeg prate om. Ja. Tar jeg da skifte, prate. Men så... Færre av et av, og jeg hjelpte jo en sinter, og ta søgnet som vi så, og ta var han aldri gav en le, og sang vi en sanche som var utvært noen, og så sier alle akkurat, alt le gav vi søkjast, ta søkj før vi så oss. Så fyrir atter konga gøtt, og han platt jeg svære at han, jeg visste hvordan langt det tok av Arnan konfirse, men så ble vi rinja, og ta søkj, Anke tog telefonene, ringte Anke tog telefonene, så ringte jeg til systeren her og sa, nå er det nektog ingen. Men så ta bygge jeg hans ned, gå snøy med Ber, at han fyrer spillet i høtten. Så han kom bare til tog? Han kørte konstant, han kom bare til tog. Kørte og kørte, gå snøy med Ber. Og så hei, snakket jeg nok snakket med systeren her, og så tar skulle fyrre. Og vi tar telefonkontakt, så lemme jeg sove, Och så när sjunkren så sa hon nej så ringer telefonen tar det sist man säger gå och nu är budget här. Det säger jag vet. Ja. Och jag följde det som en ja. Vad säger man? Förrop. Ja, en tröst och alla. Jag är ett tjatar. Ja. Och gå på omkramat att då visste jag att också har hänt det här. Och han gav till den där sjunkren av det. Ja. Så tog akkurat som var styrst ur ut och ja. Og jeg ångte i yngstandene sannsyn og møte. Selv om jeg synes ikke, det er løyte. Så det er, jeg tror han sier meg å møte den, ikke? Ja. Og jeg minnes ikke ordentlig, men hvis jeg minnes også det er noen til Roksvi, er det ikke Roksvi at jeg selv om det er kaldt og gler og sort. Ja, ja. At god vi har kommet, oansett hva, at han er vi har kommet og tar til søl og tar til stormer och tar det. Och ta inte höjmen för gånger. Akkurat, ja. Ja. Så han får höllt ja, alla vägen. Ja. Till de stora teknikerna som jag snackar om. Ja. Till vi får spela nu. Och ett annat som är lycka kommer också om som jag kan ta varje till vi snackar om då är det Tessonek som är bomba och i hötte jag från alla tydnar där. Att för Arjen färdtelefonerna så hejer man ofta då. Man hejer sin äckna biblia. Ja. Och så har man ett TV så läser man ett gott vers på bibeln så stryker man under. Ja. Och så på ankramata som du säger så är det här alltså då är det är fysiskt som man ja. Fyrir där. Ja. Och du har gjort det så här stryker där och där ligger där. Och det så har vi ett eos, ne? Så har vi ett bibeln av och färdelfån. Och så jag har färdelfån. Du är färdelfån. Men så då är så ganska Läs jag ett vers, men lyckas kött som är släckt till apparna så där vecka, här som där fyr, ta väl ut så fysiska bubblen och strykna rör igen. Ja, bokamäster, jag blev bortja blö i den struga. Ja. Det är också viktigt för mig att ösen är att er han gröpligt. Ja. Det är ösen där, det som inte är skjutsa att er faktiskt han gröpligt. Min samråd med Jesus är att jag slår upp i Bibeln nu och men Thomas har ordentligt väl att läsa akkurat det som han säger. Akkurat. Jag kan göra det. Ja, ja. Och det blir så öjliga kontant. Ja. Ja. Här får man också utländska Bibeln älskar här som allt som Jesus säger på en lösa att det är rätt. Ja, det är rätt. Ja. Och så sa han också väl här på sig ordet att han är det som Jesus säger på en lösa. Ja. Det är också min samråd att han är tramar och vi skulle prata om en så färg och läs
Det är alltså ni hugger om det innanför sig att ankte jag vet det så hjälper det sankte så be sankte så jag har tänkt att han så Sverige själv rätt. Låt vara till skill där. Ja. Vet du Jonas han skulle gå ut låt låt så där ska det. Ja, ja. Vi tar stöd på. Vi tar en ojmynt han är kvart. Att gott fära göra vi. Ah, okej, okay, ja. Ja. Ja, att det är ju schalt så. Och kanske jag vill se hur jag bor, ja. Ja, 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 är otal. Ja. Jesus, ett land bygglas här ofta. Ja. Vär och kvärdig och bor, ja. Ja, vär och kvärdig och bor, ja. Och, ja, och vi vill ju kanske skunda och bor här, ja. Ja, ja. Vi vill skicka efter tekniken, vi vill bara... Ja, bor här, ja. Bor här, bor här, bor här. Till Tom Jakob, jag får säga att det är stora tack för att du kom till imorgon. Själv tack, det är ödla dolt av er. Och god sikning och allt det bästa vi gör. Ja, tack så mycket. Och vi får så att höra ända ner sen till nu. Och till er Rott Hansen, Ester, Årskar, Räkål och Dord Hansen som sin kända ner sen till. Good grammar and spelling are important. But if you want to write essays that inspire... så Guds nåje med ber. Och vi får nu göra den, vi får att höra en sak nu. Och så om vi en låta så får vi att höra en andakt från Solve Rasmussen. Och så skulle jag stäcka forskjellet här. Nekman ska passa.